Gustav här. Sitter ner på Riverside City Camp i Halmstad. Husbilsparkeringen där. 5 minuters gångväg från Halmstad centrum. Det är fina grejer det. Men nu är det dags för fredagsfräxen. Det var en Oskar Strömmare, en invandrare som hade jobbat på gjutan i flera år. Pekka från Finland. De hade sån simtävling där i Oskar Strömmare. Och han hade vunnit 4 år i rad, Pekka. En liten, senig, kraftfull finländare. Mycket välutrustad också var han. Starten gick och Pekka han ledde som vanligt ju. Rätt för då så blev det tvärstopp. Efteråt så kom spikern fram så sa han. Du blir 79 i år, Pekka. Vad hände? Satan, sa han. Du vet, sa han, det står 3 flickor, fina flickor på kajen och titta. Och den reagerar och gick i botten, sa han. Det blir tvärstopp. Oj, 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 sa spikern. Men du, Pekka, som är så finurlig. Du kunde väl lagt dig på rygg och kört ryggsim? Ja, men du vet, sa han, broarna.